Hej allihopa och välkommen till en ny video här på min kanal. Jag hoppas att ljudet är bra och idag då som ni hör så har jag valt att prata på svenska för att det här är en vlogg om någonting som jag har gått igenom som har varit väldigt tufft för mig. Och för att kunna bli så nyanserad och förklara så bra som möjligt så valde jag att ta det på svenska samt att det var mest efterfrågat på min Instagram. Och idag så ska vi prata, eller jag ska prata om tiden då jag hade ortorexi. Och för er som inte vet vad ortorexi är så är det är ingenting som är så här dokumenterat eller det är ingenting som är liksom fastställt än, tror jag, vad det exakt är, men det är en typ av ätstörning där man är så typ besatt av att vara hälsosam, att träna, man räknar kalorier och det blir liksom överdrivet liksom träningsmani. Detta hade jag för, det blir 2013 började det, så ungefär 6 år sedan. Och det som är så svårt när man ska förklara och gå tillbaka och allt vad det är, så är det lite svårt att hålla sig till en röd tråd, för det är mycket som jag har glömt av, det är mycket som jag har förträngt och det kan vara så att jag hoppar lite fram och tillbaka. Men anledningen till att jag vill prata om det är för att det är inte så svårt egentligen att prata om tiden med ortorexin, utan det som är svårt att öppna upp sig om är det som hände efter, eller konsekvenserna och hur jag mådde när jag insåg att jag hade det här och hur jag mådde och så vidare. Så jag tänker att vi spolar tillbaka tiden och börjar om från början. Allting började efter sommaren 2013. Jag hade ganska nyligen bytt fotbollslag och spelade då i Jitex BK. Spelade på en hög nivå tillsammans med ett grymt lag. Fantastiskt roligt, och det är en period i mitt liv som jag är väldigt stolt över. Och där jag mådde väldigt bra i liksom teamandan och så vidare. Men så kom det till en gräns där jag var liksom sugen på en ny utmaning och ville testa någonting nytt. Pratade lite med min tränare och så sa jag så här: nej men jag är redo att, jag hade velat testa att spela yttermittfältare. Och i dagsläget så spelade jag ytterback eller mittback. Varpå vi pratade lite fram och tillbaka och det slutar med att den här tränaren säger till mig: om du ska klara av att spela på den positionen så måste du gå ner lite i vikt. Han sa det inte kanske exakt med de orden, men till en 16-årig tjej så sa han: då måste du kunna bli snabbare, du måste bli kvickare, du måste tappa lite kilo. Och som jag sa, till en 16-årig tjej så är det ganska känsligt att få höra. Så sen var det lite annat än sommaren. Jag blev hjärtekrossad. Jag mådde inte så bra rent psykiskt och trodde att folk vill inte vara med mig för att jag var tjock eller för att jag var ful, eller liksom jag kände inte att jag dög som jag var. Så jag tog kontakt med en personlig tränare som är väldigt känd i Sverige och bad om ett kostschema och ett träningsupplägg. Och det här är det första jag har gått på någonsin.
Och jag sa till honom att så här är det, jag tränar fotboll på väldigt hög nivå, går på ett elitidrottsgymnasium där vi tränar, jag behöver gå ner i vikt. Jag fick tillbaka ett schema och det här schemat då så innehöll det 5 dagar i veckan styrketräning och varje morgon skulle man köra morgoncardio, alltså gå på löparbandet eller köra crosstraining eller cykel i ungefär en timme då. Och jag som 16-åring förstod ju inte att men det här är ju för mycket. Alltså träna fotboll på sån hög nivå 5 dagar i veckan med sitt klubblag, träna i skolan 3 gånger och på match på det. Bara där är vi uppe i 9 pass och sen då skulle det läggas till då cirka mellan 10 till 12 pass. Och ni förstår ju själv att ni hör ju själva att det är ju alldeles för mycket. Men mitt 16-åriga jag förstod ju inte det. Och jag hade ju bestämt mig för att men nu har min tränare sagt så här och jag kommer inte få spela på den positionen om jag inte går ner i vikt. Och jag kommer aldrig bli älskad av någon. Någon kommer aldrig bli kär i mig om jag inte går ner i vikt. Och från där startade det. Jag började med matlådor, jag började styra mitt liv så i detalj så att allting skulle funka. Så att man kunde äta varannan till var 3:e timme och så vidare. Och till en början gick det skitbra. Väldigt så här disciplinerad, väldigt noggrann och så vidare. Så sa jag kommer ihåg innan jag började allting så sa jag till min mamma att jag kommer ställa mig på vågen. Men jag vill inte att du berättar vad det står. För jag hade sån ångest redan. Jag kände så här, jag är redan liksom inte bra nog. Så att säg inte vad det står utan jag ställer mig här så blundar jag så får hon skriva ner eller komma ihåg. Hon gjorde det och sen efter 3 veckor så hade jag gått ner 5 kilo. Men jag såg ingenting. Och det vet man i en träningsvärld så är man väldigt medveten om att i början så tappar man mycket vätska. Och det är inte så mycket liksom ben av fett som du tappar till en början. Men så här, jag bara, nej men fan jag ska fortsätta det här. Jag har 5 kilo, då kör vi. 3 veckor till så har jag tappat 10 kilo. Problemet var ju bara att det kommer till en gräns för alla då man dalar väldigt snabbt i början. Och sen så står det still. Och som sagt, omedveten som jag var så blev jag jättebesviken nästa gång jag ställde mig på vågen. Och ser att jag har bara gått ner 1 kilo. Och där började det gå utför. Jag började sluta äta saker som jag inte visste hur mycket kalorier det innehöll. Så till exempel, jag hade väldigt svårt att äta en vanlig måltid om jag inte visste hur mycket kalorier det innehöll. För nu började min hjärna plus minus kalorier hela tiden. Det enda fokuset jag hade var att bränna så mycket som möjligt och äta så lite som möjligt. För om man har ett underskott så går man ner i vikt. Det här är absolut inte hälsosamt, det här är absolut ingenting jag rekommenderar. Men det var så här det var i verkligheten för mig. Jag började att gå upp på morgonen jättetidigt och gick på bandet frenetiskt, alltså något så sjukt. Och jag var aldrig nöjd innan jag hade bränt mellan 1000 till 2000 kalorier på morgonen. Jag höjde hastigheten på bandet och jag sprang inte, men jag tog mina händer så här i de här, ni vet på löparband så finns såna här ramar bredvid. Så tog mina händer i dem och så sköt upp axlarna och så gick jag. Och så höll nästan uppe min vikt. Problemet var ju att jag fuckade i mina skulderblad något så in i helvete. Jag hade så ont. Så himla ont fick jag. Så det är en konsekvens.
Men för att fortsätta, brände. När jag kände att okej, men nu är jag nöjd. Då gick jag in hem igen. Vi hade nämligen ett gym i samma våning där vi bodde när jag bodde i Kallebäck i Göteborg. Och då gick jag in och käkade kanske bara en sån här kesoburk med nötter som innehöll ett visst antal kalorier. Jag vill inte sitta här och berätta hur mycket kalorier allting innehöll, för jag vill inte trigga på något sätt. Jag vill liksom bara speak up. Åt en sån. Gick direkt till morgonträningen i skolan. Körde 1,5 timmes fotboll. Gick i skolan under dagen. Åt kanske lite grönsaker på lunchen. Åt kanske en proteinbar innan jag skulle gå och träna igen efter skolan. Och sen gick jag då och tränade styrketräning i cirka 1 till 2 timmar beroende på vilket pass det var. Gick hem, käkade kanske en banan, var vanligt. Och sen åkte jag till klubblaget i Jitex och tränade fotboll. Och det här är alltså 4 pass på en dag. Och det är högintensiva pass, det är tunga pass liksom. Och så här höll jag på. Runt. Jag kan visa upp den här bilden som visar på hur mitt ansikte såg ut under tiden jag var inne i den här världen så att säga. Jag höll på så här ett tag och det var inte så här. Jag fick aldrig höra så här bara, men shit, vad håller du på med? Det där är inte hälsosamt. För att jag var väldigt duktig på att smyga med det. I alla fall för mina vänner. Jag vet inte hur mycket mina föräldrar förstod, men med mina vänner så var jag så här, de tyckte bara jag var skitduktig och så här, bra att du går till gymmet, härligt, fan vad duktig du är. Och det triggar ju mig ännu mer. Jag bara yes, det här, jag kan ju det här, jag är bra på det här. Och jag märkte helt ärligt, alltså handen på hjärtat, jag märkte inte så mycket skillnad på mig själv rent kroppsligt. Ansiktet hände mycket, men rent kroppsligt så här såg jag inte så mycket skillnad. Och tyvärr så har jag inte så mycket bilder från den här perioden, för jag var väldigt, jag hade inte tid. Alltså jag bara fokuserade på mig själv och var väldigt egoistisk. Enda gången jag träffade vänner var de kompisarna som kunde tänka sig att träna med mig. Som kunde tänka sig att uppoffra en kväll för träning. Gick liksom väldigt sällan på så här sociala events eller liksom till kompisar på middagar, för att jag visste att då är jag tvungen att ta med mig matlåda och då har jag inte kontroll. Och blev väldigt ensam. Och det är klart, för att jag berättade inte för någon hur läget var. Jag trodde att det var normalt, eftersom att jag hade fått ett kostschema och ett kost- och träningsupplägg som såg ut så. Jag bara, men det är väl normalt, tänkte jag. Det fortsatte under en period och jag minns väldigt tydligt att jag mådde ju inte bättre. Jag mådde inte psykiskt bättre. Jag blev inte bättre i fotbollen. Jag blev inte snabbare. Jag blev inte starkare. Jag bara var. Jag var ensam. Och jag var olycklig liksom. Det var liksom som, det är som typ en inre demon som bara skriker till dig varje gång du gör någonting som den inte kan kontrollera. Bara, du är värdelös, du förtjänar inte att vara lycklig, du förtjänar att må dåligt. Och det är så diffust att förklara för någon som aldrig har upplevt det, eller som aldrig liksom, som inte kan sätta sig in i situationen riktigt. Men det kom i alla fall till en gräns då jag hade en väldigt, väldigt fin kompis som tränade med mig ganska mycket. Och vi gick på pass ihop.
Och så bara det svartna framför mina ögon. Det bara så här, det blev helt svart. Men jag bara, nej. Det här är inget konstigt. Jag bara kör på. Och jag vet inte vad det var som drev mig något så sjukt hela tiden. För jag bara, det fanns liksom ingen stoppknapp. Det fanns ingen så här, fan jag är trött, jag måste lägga av. Utan jag bara, det var som jävla bränsle och jag vet inte vart det kom ifrån. Men då sa den här kompisen till mig vid ett tillfälle, hon bara, jag har en kompis i skolan som har gjort ett föredrag om ortorexi. Har du hört talas om det? Jag bara, nej, vad är det för något liksom? Och så förklarade hon det här som jag har förklarat nu, att det är väldigt vanligt att man hamnar in i så här hälsomani liksom, att det blir något extremt. Och jag bara, nej, det har inte jag. Tack, men nej, det har inte jag. Och jag blev nästan upprörd. Jag blev så här, hur kan du säga det? Alltså, hur kan du... Alltså, jag gör ju bara det jag har blivit tillsagd till att göra. Så enkelt är det. Och jag gick hem. Och så sökte jag på det här på internet. Och var ortorexi. Och så gjorde jag ett test. Och så här... För jag är ändå ganska självmedveten som person så här. Så jag fattar ändå så här, okej, men jag tränar ju så här mycket. Jag äter så ungefär så här liksom. Och så stod det då att jag hade typ 11 av 12 som stämde på att man hade ortorexi då. Men jag la inte så stor vikt i det, utan jag bara, okej, det är väl inte så farligt. Så det här beteendet fortsatte ett tag till. Jag vet att jag till slut då, när jag inte visste hur mycket kalorier jag brände på en fotbollsträning, för jag hade en sån här träningsklocka, så visste jag inte hur mycket jag brände. Så valde jag att avstå från fotbollsträningen och så gick jag in på gymmet som jag hade på skolan och satte mig och cykla. Och cykla. Och cykla. Och cykla. Och de träningarna var också 1,5 timme. Jag satt på cykeln och jag satt även kvar när de andra hade gått. Så jag kunde sitta på den här cykeln i 2,5 timme utan problem. Sen kom det till en gräns där jag själv förstod att nu är du ute på fel spår. Nu blir det för destruktivt. Det har redan varit destruktivt innan, men det var när jag själv förstod att nu har jag tappat det. Nu har jag gått way out of hand. Och det var när jag skulle iväg på en tjejmiddag. Jag var ju som sagt väldigt så här, men det här var en tjejkompis som jag har känt hela mitt liv. Och jag kan inte avstå från det här. Jag måste gå dit och jag måste dyka upp. Det är viktigt. Åker dit och det bjuds på mat och grejer, men jag hade med min matlåda för jag var fortfarande väldigt strukturerad. Men så kom det till snacks efteråt och så var jag så sugen på en chokladbit. Jag var så sugen. Och då tar jag en. Jag kommer ihåg hur gott det smakar. Jag kan fortfarande än så här bara, jäklar vad gott det var. Men jag kunde inte låta mig själv njuta. För att jag hade misslyckats där. Jag hade liksom misslyckats. Och det är så sorgligt, för att en godisbit är ingenting. Alltså det är en godisbit. En godisbit betyder absolut ingenting. Och jag åker hem och har sån ångest. Och jag har sån... Det bara gör ont. Alltså det är bara så här, det är som demonen bara så här. Fy fan vad äcklig du är. Fy fan vad du inte förtjänar det här. Spy din idiot liksom. Så jag går av en hållplats tidigare. Väntar tills bussen har åkt. Går förbi ett litet krön. Och jag trycker fingrarna i halsen. Och jag spyr.
Och då fick jag någon typ av light, alltså en blixt från en klar himmel som bara, okej Olivia, nu har det gått för långt. Och jag gick hem, fortfarande hade ångest men fortfarande liksom ändå medveten om att okej, nu är det dags att förändra någonting. Kommer ihåg att jag pratade med min pappa några dagar efter och så sa han till mig att Fortsätter du så här så kommer jag dra in ditt gymkort. Då får du inte gå och gymma längre. och det var ju den största förlusten för mig. Det var ju så här: nej men gud, nej, det går inte. Då förstörs allt. Men jag var ändå hyfsat medveten vad som hände och jag förstod att det här är inte hållbart. Jag måste i alla fall börja äta. Jag kan inte leva på 1000 kalorier om dagen när man tränar 4 pass. Det funkar inte. Man måste ju äta mer om man tränar mer och så vidare. Och nu kommer vi till den delen. Jag vet inte om jag har fått med allt, jag kanske hoppar tillbaka, men nu kommer vi till den delen som är absolut skitjobbig för mig att prata om. Det är någonting som jag har hållit väldigt mycket inne för mig själv. Men jag hoppas att med att jag sitter här och pratar, vet inte vem som kommer lyssna, jag vet inte vem som kommer ta till sig. Men jag hoppas att i alla fall jag kan hjälpa någon att få någon typ av tankeställare, att alltså uppskatta det ni har, att vad det än är så hoppas jag att jag kan hjälpa någon eller få någon att inse någonting. När man är så inne i ett mönster som blir destruktivt så är det svårt att bara sluta. Det är väldigt lätt att det går över till något annat destruktivt beteende. Och jag vet att det här är vanligare än vad man tror, men jag började hetsäta. Och jag tror att jag aldrig har sagt det högt innan. Och det är jättejobbigt att säga högt. Men att hetsäta innebär att man äter. Det finns inget stopp. Och jag vet inte om det var en typ av kompensationsgrej som jag fick för mig för att jag hade gått miste om så mycket under den tiden när jag mådde dåligt. Och jag vet inte ens hur det började, men jag vet om att jag liksom käkade när mina föräldrar inte var hemma, när ingen var där. För jag skämdes så mycket, jag fattade ju liksom någonstans att det var fel. Och jag passade på att äta då när ingen såg mig för att jag skämdes. Och åt. Och det var som att det inte fanns något stopp. Det var verkligen som att det inte fanns något stopp. Jag kunde äta liksom hela Marabou-kakor och inte bara det, utan jag kunde äta en sån och sen kunde jag typ älska pepparkaksdeg, kunde trycka i med det och sen kunde jag äta alltså vad som helst fanns hemma. Och när mina föräldrar var hemma eller när kompisar var hemma så valde jag nästan att inte äta någonting för att jag skämdes. Liksom kunde smyga ner till affären, alltså så här, kunde säga att jag skulle gå ut och gå fast jag egentligen gick till affären och åt det jag köpte på vägen hem. Och det kunde också vara naturgodis, det kunde vara vad som helst nästan. Det som jag var sugen på helt enkelt. Och det är så här, det är så. Jag vet inte hur länge det här höll på, men det blev liksom ett mönster. Och jag gick upp i vikt, det gjorde jag, men det var inte så här holy shit she got fat. Alltså det var inte så här. Jag kan visa en bild på mitt ansikte rent hur jag såg ut under den tiden, så att ni kommer ihåg den första bilden. Den här var från ortorexin när jag mådde som sämst.
färgade också håret för övrigt. Det har vi glömt att säga, jag har alltid varit blond när jag valde att färga håret. Och här är då en bild hur jag såg ut under min hetsätarperiod. Sen så höll det här på. Det höll på kanske i... Jag kommer inte ihåg. Jag tror det är 2013. Så höll jag på med det. Höll på i kanske, när det var typ som värst, så kanske det var 3-4 månader bara. Så det var inte så lång tid, men det var ändå under en period. Sen efter det då, så var då det började. Kanske höll på till sommaren ungefär, skulle jag säga. Det var då det var typ som värst. Men jag hoppade ju på andra träningsprogram. Alltså jag hoppade ju på massa annat och testade nya saker och försökte hitta genvägar och alltså till alla er där ute som tror att det finns en genväg, som alla tror att så här, det finns piller som kan hjälpa till, som tror att det finns dieter som kan hjälpa till. Absolut att du kan äta bra mat. Det är där regeln är, det är där balansen finns. Så att, men första regeln för att du ska förändras är att du måste må bra med dig själv. Du måste vara snäll mot dig själv och uppskatta dig själv. Därefter så finns det absolut dieter som hjälper, men det finns inga genvägar. Du måste gå igenom alla de här stegen, för att om det hade varit lätt, då skulle alla göra det. Och så är det inte, tyvärr. Men jag blev så desperat med att gå ner de här kilorna som satt på mig. Och jag kommer inte ihåg om det här var precis innan jag gick över till hetsätandet eller om det var under tiden. Jag kommer tyvärr inte ihåg. Men jag beställde alla sorters fettförbränningspiller ni kan tänka er. Jag beställde till och med från USA då tullen låg på typ 500 spänn bara för att få in pillerna till mig. Jag har testat pulverdieter, jag har testat soppdieter, jag har testat att utesluta kolhydrater, jag har testat att utesluta fett, jag har testat att bara äta sallad, jag har bara testat att dricka shakes, jag har gjort allt ni kan tänka er. Och det är så sorgligt att det har varit så. Och att jag har mått så dåligt. Och det är inte så många som vet det. För att jag har alltid varit den glada tjejen. Jag har alltid varit hon som alltid varit glad. Och det fortsatte jag väl att vara. Jag fortsatte att le, fortsatte att skratta, men innerst inne så mådde jag inte bra. Och jag tror att det är vanligt. Jag tror att det är en försvarsmekanism och jag tror att det är någon överlevnadsgrej, tror jag. För jag minns också att komplimanger under själva ortorexiperioden framförallt var ju det bästa du kunde få. Det var ju så här, minns väldigt, väldigt tydligt. Det var i andra året på gymnasiet. Jag skulle gå till en lektion, en svenska lektion. Och så möter jag min lärare i dörren och så säger hon till mig: Men gud, du håller ju på att försvinna, lilla hjärtat. Och idag, om jag hade hört den här komplimangen idag, så hade jag bara, oh shit, nej, oh gud. Men då blev jag ju, alltså det var ju den bästa komplimangen jag kunde höra. Det triggar ju nästan mig ännu mer. Jag bara, yes, jag är på rätt väg. Jag har det här under kontroll. Jag går ner i vikt, liksom. Så komplimanger är ju verkligen så här. Det är ju någonting som man tycker om att höra. Men samtidigt så ser man det inte själv. Man ser inte att man har gått ner de där kilorna. Man ser inte att man, alltså oavsett vad det är, tyvärr så blundar man för det. Och tyvärr så blir det som en spärr. Men då tillbaka till hetsätandet och att det som är det jobbiga att prata om. För jag har en tendens att bara falla tillbaka på ortodexin för att det är lite lättare att prata om. För hetsätandet är fortfarande någonting jag är väldigt skamsen om att prata om. För att jag tycker att det är... jag skäms. Och
Jag tycker nästan det är lite pinsamt att jag har varit där. Samtidigt som jag vet att det är inte pinsamt. Det är liksom, det är vanligt och det är okej. Man måste ha perioder i sitt liv då man mår lite sämre för att uppskatta de bra stunderna så att säga. Men hetsätandet kom liksom, alltså jag åt så mycket ibland så att jag ville ju spy. Och det var några gånger återigen efter den här incidenten när jag tryckte fingrarna i halsen. Jag tryckte fingrarna i halsen om ångesten blev för stor. Hände inte så många gånger, men det var perioder då jag kände att det är det enda sättet att få väck min ångest. Det är det enda sättet att jag ska bli av med den här ångestkänslan i kroppen. Och så höll det på. Mer vissa perioder, mindre andra perioder. Men så fick jag jobb på TUI. Fick jobb utomlands på fritidsresor som var ett av mina drömjobb. Åkte på en utbildning och insåg så snabbt att jag hör hemma här. Och det... nu blir jag emotionell också. Nej men, jag var runt. För första gången i mitt liv så kände jag att här är jag omtyckt. Precis för den jag är. Det är ingen som tittar på mig konstigt för att jag bär på några extra kilon. Det är ingen som, vilket jag inte gjorde, men det är ingen som kollar på mig för att jag är annorlunda. Och jag gjorde inte det med någon heller, för där var det verkligen så här genuint att här tycker vi om varandra för de vi är och inte för hur vi ser ut. Och jag blev så uppskattad där och de tyckte om mig och jag kände det här livet passar mig så bra. Så inom parentes så flydde jag ju lite från vardagen här i Sverige. Flyttade till Rhodos, till Grekland och gjorde min första säsong som family entertainer. Mådde jättebra under det här halvåret liksom med mat och kände väl fortfarande, det gick fortfarande i perioder då jag fick för mig att så här, nej men nu ska jag ta bort alla kolhydrater, nu ska jag bara göra det här och nu måste jag träna extra. Det kom absolut i sådana perioder, men jag kände inte att det tog över mitt liv på samma sätt. Efter ett halvår där så kom jag hem till Göteborg, Sverige igen. Och beteendet började så igen. Hetsätandet då. För då hade man varit borta ett halvår och man bara shit, jag har saknat det här, jag har saknat det här, jag har saknat det här. Jag kände att det här är inte hållbart, jag måste få hjälp. Mina föräldrar kan inte hjälpa mig, mina kompisar kan inte hjälpa mig och jag kan faktiskt inte hjälpa mig själv just nu. Jag behöver professionell hjälp. Och det handlade absolut inte bara om maten, utan det handlade framförallt om mitt psyke, om hur jag mådde och att varför mår jag så här och varför känner jag att jag inte är bra som jag är och varför känner jag mig inte älskad och varför känner jag inte att jag förtjänar att bli älskad, varför är jag inte bra som jag är. Och då valde jag att vända mig till en vad ska man säga, viktminskningscenter kanske man säger, som heter Itrim. Och för att bara förtydliga liksom att det är så här, jag snackar inte om att jag vägde 100 kilo, för det var inte situationen. Det var inte så att jag var inte överviktig, det skulle jag inte säga, men jag var inte nöjd och jag kände mig alltså när jag tittade i min spegeln så kände jag att jag vägde 100 kilo. Jag var tjock och jag var äcklad av mig själv. Och om jag tittar tillbaka nu så kan jag bli så här, men Olivia, lilla Olivia, varför var du inte bara nöjd? Eller varför kunde du inte uppskatta det du hade liksom?
För jag fördärvade ju mycket liksom. Eftersom att jag blev så egoistisk så stängde jag ju ute folk. Jag stängde ute mitt sociala liv och allt det liksom. Så det är väldigt sorgligt och ledsamt att tänka på. Och att det är nog framförallt det som jag skäms mest över, att man blev så egoistisk. Det måste jag ändå säga. Tillbaka till Trim. Jag gick bara dit cirka 4 gånger. Började med såna här shake-diet för att tappa snabbt. Men det som jag framförallt var ute efter då var ju att få prata med den här hälsocoachen. Och jag gick som sagt 4 gånger och det hjälpte mig väldigt mycket. Jag kan dock med handen på hjärtat säga att jag avbokade ju tider. När jag kände att jag inte hade skött mig. När jag kände att jag har fuskat. Jag har inte ätit så som jag ska. Jag har tryckt i mig en Marabou chokladkaka. Så då skämdes jag så mycket så att jag kunde inte gå dit och uppärligt säga det. Jag kände att det är för skamset, så jag kunde ju avboka tider. Vilket man inte bör. Fan. Alltså man ska bara gå dit och så får man vara ärlig med sig själv. Men jag var ung och dum. Man får säga så. Men 4 gånger gick jag dit och hon öppnade verkligen upp nya perspektiv för mig. Jag insåg väldigt snabbt att jag behövde bli bekräftad och jag behövde bli älskad för den jag var. Och det handlar inte om så här. Jag behöver inte att någon står till mig och berättar för mig varje dag att du är så fantastisk och jag avgudar dig och jag älskar dig. Det är också att jag sa till henne att jag behöver en förändring. Det spelar ingen roll om jag åker utomlands igen, det spelar ingen roll om jag flyttar utomlands, det spelar ingen roll om jag pluggar utomlands. Jag behövde bara komma bort. Och bara några veckor senare så fick jag jobb på Ving. Avslutade mitt medlemskap i Trim. Och blev också erbjuden en teamleadertjänst då på Ving. Och jag kan... Alltså jag blir så sentimental på det, Mami. Jag kan säga att det halvåret, mitt första halvår med Ving, förändrade hela mitt liv. Och min syn på mig själv. Som jag nämnde innan för TUI så kände man att man var runt människor som bara liksom öste en med kärlek för den man var. Och det var samma sak på Ving. Det var liksom inte viktigt med vikt eller hur det såg ut, utan verkligen bara uppskattad för den man var. Oavsett storlek, oavsett ålder, oavsett vart du kommer ifrån. Och det är det som jag tycker är det absolut vackraste i världen. Alltså så här, olikheter är... Alltså älskar olikheter. Alltså, det är så vackert och det är sånt man måste uppskatta. Och jag fick upp tron på mig själv när jag fick den här teamleadertjänsten. Att de litade på mig och att de förstod att... Men den här är till för Olivia och vi tror på Olivia. Och det är klart att hon ska få den här tjänsten. Så jag kämpade ju på där och kände att men, nu börjar det börjar gå mot rätt håll liksom. Jag mår bra. Fick träna på arbetstid fast jag tyckte det var roligt. Jag kände inte att jag gick till gymmet för att jag måste bränna de här 4000 kalorierna eller 3000 eller vad det nu var. Det var liksom ingen så här ångest över det, utan det var ren och skär lycka. Det var ren och skär glädje i det. För under ortorexiperioden så var det ju så här ett måste. Kunde vakna klockan 3 på nätterna när jag hade ortorexi och bara shit, jag har glömt att planera hur min morgondag ska se ut med maten. Om jag går upp klockan 5 och äter frukost så ska nästa mål komma då och så nästa mål då, lalalala. Så det var tvungen att vara i perfekt
planering, jag var liksom control freak. Det här med att vakna mitt på natten, det var väldigt tydligt. Jag kunde liksom inte sova. Fick aldrig någon ro. Oavsett hur mycket jag hade tränat så var jag liksom ständigt så här speedad. Jag var så här nästan lyrisk, kunde skaka och liksom låg uppe så här på nätterna. Liksom helt stressad och helt lyrisk. Vaknade liksom 3 på natten och försökte sova men kunde inte sova, och då kände jag att då kanske det är lika gärna bra att gå upp och träna klockan 4 på morgonen, för det är ju en jättebra idé. Och då gjorde jag det. Men då kanske jag gick på bandet i 2 timmar istället för 1. Det är också en sån här tankeverksamhet som bara ständigt tar upp så mycket energi. Det var ju ständigt plus minus. Det var ständigt så här: okej, nu har jag ätit klockan 7 på morgonen, då måste jag äta nästa mål senast klockan 10. Hade jag lektion klockan 10 i skolan, då tog jag min mat och gick in och åt på toaletten. Sorgligt. Men så, tillbaka till Ving. Det är lite roligare att prata om. Som sagt, mådde jättebra. Och sen då så träffade jag ju då kärleken i mitt liv. Helt otippat, helt verkligen ödet brought us together. Och han har ju verkligen räddat mig från mina destruktiva tankar om hur jag ser ut och hur jag framstår. Från första gången han såg mig och från första gången jag såg honom så älskade han mig för den jag var. Han skiter i om jag har något extra kilo som han kan ta på. Han skiter i om jag har lår som går ihop. Han skiter i om jag har lite extra fett på armarna som jag inte tycker om. Han skiter i om när jag ligger bredvid honom och min dubbelhaka syns. Han är den första personen som jag verkligen känner älskar mig exakt för den jag är. Som inte vill ändra någonting. Och som inte liksom någon gång har dömt mig för att jag har mått dåligt och inte förminskat det. För att oavsett om inte att jag var sjuk så länge, så var det en väldigt tuff period. Det var en väldigt ensam period, och det är ingenting som man bör förminska, utan oavsett om det är någon som går igenom en ätstörning, oavsett om det är ortorexi eller anorexi eller bulimi, så ska man aldrig förminska den personens resa eller det den har varit med om, för att alltså man vet inte vad som försiggår, man vet inte hur illa det faktiskt kan vara. Och Abdel, han såg mig för den jag var, och han fick mig verkligen att bli kroppspositiv, och att fortsättningsvis hela min resa med Ving räddade mig från mina destruktiva tankar och från mitt beteende. För oavsett om jag fick träna på arbetstid så var det ren glädje. Det var ren lycka, som jag sa tidigare. Och jag kunde träna själv också, men då var det för att jag kände att jag ville. Det var inget måste, det var inget tvång, det var inget min hjärna sa till mig att om du inte gör det så förtjänar du inte att vara lycklig. Du förtjänar inte att må bra. Idag mår jag så bra. Jag är så lycklig. Jag har fantastiska vänner som alltid har funnits där, men jag har varit blind för att se det. Jag har en man som jag snart ska gifta mig med, som jag älskar mer än något annat. Jag har en plan för mitt liv och hur jag vill att det ska vara. Och idag så
tränar jag för att jag vill och för att jag älskar det. För att jag känner glädjen i det. Är det någon dag jag inte mår bra, då tränar jag inte. Känner jag att jag inte vill gå dit, då går jag inte dit. Och jag har balans idag i min mat. Jag har absolut dagar då jag kan äta skit. Men jag har ingen ångest idag. Jag gör det med gott samvete. Och jag kan äta enligt scheman idag utan att det går överstyr. Och det är jag väldigt stolt över mig själv. Över att jag har lyckats komma dit. Men det har tagit några år. Det har tagit några år. Och det är okej. Det tar olika tid. Och jag ska inte säga att jag är helt fri från det. Det ska jag absolut inte säga. För att jag har fortfarande perioder då jag får för mig saker. Då jag kan ställa mig in på att fan, nu måste jag verkligen lalala. Men så får jag bromsa mig själv någonstans och bara, men för vems skull gör du det här för? Är det för att du mår bra av det? Eller är det för att samhället säger att så här ska du se ut, så här är idealbilden? För någonstans där så måste man väga, vad är viktigast? Är det ditt egna välmående? Eller är det vad andra ska tycka om dig? Och jag hoppas verkligen att i 99,9% av alla gångerna du frågar dig själv det här så vinner den här sidan. Jag hoppas verkligen det med handen på hjärtat. För att det är inte roligt att vara inne i ett sånt mönster. Och framför allt så är det inte roligt att spendera pengar, massa pengar på någonting du inte är lycklig över. Och det finns kanske inget rätt sätt, det är fel att säga, men att göra det på ett bra och hälsosamt sätt. För det är faktiskt nyckeln till att må bra, en bra balans och framförallt att bli vän med dig själv. Jag kan säga så här, den dagen som du blir vän med dig själv så tillåter du också andra att få komma in och se vem du är. Du tillåter andra att få se vilken fantastisk person du är. Och du förtjänar att må så bra. Alla förtjänar att må så bra. Oavsett storlek, oavsett ålder, oavsett vart du kommer ifrån, oavsett vad. Olikheter äger och du förtjänar att må bra. Har ni några frågor så är det bara att fråga. Ni kan kontakta mig på direct messages också om ni har några andra frågor eller om ni vill ha några råd eller hjälp. Jag är ingen psykolog, jag kan inte säga att jag kan hjälpa er med allt. Men jag öppnar i alla fall upp dörren om ni känner att ni vill prata av er. Jag kan vara ett stöd. För jag tror att det här är vanligare än vad vi tror. Men jag tror att det är svårt för folk att våga öppna upp sig. Jag tror att det är svårt att prata om. Framförallt hetsätandet. Och jag vill bara säga att det är okej. Man får må dåligt. Och man får ha dåliga dagar. Man får vara ledsen. Allt är okej. För det kommer bli bra. Det kommer vända. Se bara till att försöka bli vän med dig själv. Alltså att älska dig själv. För när du kommer dit, och du kommer komma dit, när du väl är där, så har du gått i mål. Då kommer du må bra. Så allihopa, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni förstår lite mer. Det kan absolut vara saker som jag missar och jag ber om ursäkt om jag har hoppat fram och tillbaka. Man kommer på lite saker under tiden. Jag vill bara verkligen sprid kärlek där ute. Ta hand om varandra och snälla, var snälla mot varandra. För då mår vi lite bättre. Så tack så mycket allihopa. Snälla gilla videon om ni tyckte om den. Prenumerera om ni vill. Annars må bara bra. Tack så mycket för att ni kom.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.